Er du sikker på dette her nå, da? Ja, da. Ja, men du, tenk om han ikke liker det, da. Jeg skjønner, han liker det. Jeg liker det i hvert fall ikke noe særlig, altså. Du, kan vi ikke gjøre det en annen dag, da? Kan vi ikke gjøre det en annen dag? Det kommer til å bli så koselig, så. Du ser inte särskilt glad ut. Vad är klockan? 17:30. 17:30? Ja. Jo, visst är jag glad. Du, jag har bakat lussebullar. Jag tänkte att vi skulle överraska personalen. Va? Var inte det en förtjusande idé? Du tänker inte gå till fabriken så där? Jo, visst. Och du ska vara stjärngosse. Stjärngosse! Aldrig liv! Snälla ormen! De kommer inte... De firar inte Lucia i Norge. De kommer ju inte att fatta någonting. De har väl hört talas om Lucia? Nej, de har inte det. Alla har hört talas om Lucia. De känner inte till det. Var lite entusiastisk nu, Hasse. Entusiast? Ja, ta på dig struten och tänk på firmans bästa. Ta med deg kremrusa. Ja, se på meg nå, Margit. Jeg syns det kledde deg. Jeg gleder meg til dette her er over, altså. Kan det være nødvendig å drive på med dette her, da? Men du har da vel hørt om Santa Lucia? Ja, det må jo være en engel av noe slag. Nei, det er sånn skjønnhetsdronning. Ja, på den måten, ja. Ta deg i bolla. Jo, det må ikke så verst. Det er svensk oppskrift. Å ja, ja, men da kommer jeg til å like den. Nå kommer jeg! Natten går tyst av ned, skruvor naruva, då kommer med tente flys, Lucia, Santa Lucia. Margit, vet du, du ser 20 år yngre ut, altså. For Fredrik som sett deg nå, så blir du førtidspensjonert. Ja, det er jo så. Ja, du, se å få slått deg på, da. Santa Lucia, Santa Lucia.
av svenske kulturblandinger. Hysj! Nå kommer han! Du, du husker sangen nå. I vår ålder. Alltså det som är trevligt med Lucia, det är när barnen klär ut så kommer in och överraskar föräldrarna. Det där säger du bara för att du är generad. Jag generad? Ja, lilla Hasse, det är det som alltid har varit ditt problem. Tänk nu på dina anställda. Det är de idéer du har trott fram. Natten går tunga fjäll. Meter. Det var ju vi som skulle överraska dem. Fru Fredriksson, nu var du ordentlig pen, syns jag. Gud på en bulle nu. Men vi har ju bakt boller vi också, ja. Det är äkta Lucia-boller, jag har bakt dem kör. Ja, det har jag också. Ja. Svensk uppskrift med ingefära. Ja, ingefära. Det ska väl inte vara ingefära i lussebollar. Det ska vara saffran. Ingefär stod det där svensk uppskrift. Ja, men jag är svensk. Jag borde väl veta bättre. Du smakar för det. Nej, det vill han inte. Inte med ingefära i saffransbullar. Men, följ du bara uppskriften? Ja, men snälla Ulla, vi kan väl vara lite generösa ändå. Jag kan väl inte hjälpa att det inte ska vara ingefära i saffransbullar. Det är bra, det är bra. Ja. Men jag tar gärna en, tack så hemskt. Ja, så det gör du med mina äkta, de vill du inte smaka på. Jo, jo, visst, tack så hemskt mycket. Tack. Jag förstår så väl att ni har menat gott båda två. Och det här är ingenting att bråka om. Nu glömmer vi det här tramset. Vadå bråk? Tramset? Jag har lätt något att säga det. Jag håller med Marge. Ska du förstöra lussefirandet nu? Men gör jag? Ja, vi skulle ju det sluta. Du tar inte det här på tillräckligt allvar. Nej, och så spjåker sig ut som för sina ansatte. Se på Tommy, han är pen om. Flickor, får jag föreslå att vi tar och glömmer alltihop det här, hörni? Alltså, vi uppskattar ju allesammans att ni har velat sprida lite ljus i vintermörket, men nu tror jag det är dags att släcka, faktiskt. Jag slucker icke. Ja, inte jag heller. Nej, men... Nu har jag en glad nyhet att komma med. Ja. Hörni, på fredag så bjuder jag på julbord här i fabriken. Nej, det var det. Där kommer icke jag. Inte jag heller, tror jag. Ja, det är ju klart att du kan sända med tåget. Han är ju döv. Ja, julegrisen. Jag fettar min i Hallingdal som sänder med tåget. Skjønner du kanske ska rikka allt sammen? Du ska bent lite för där, skjønner du. Jag har ju inte det, jo. God morgon, flickor. God morgon, Margit. Vad är det där, Pia? Pia, jag frågade, vad är det där? Harke Fredriksson sätter julnisse för alla. Det är julepresanger, Fredriksson. Julklappar? Här, nu? Det är ju snart jul. Och det där tyget? Sitter du och syr privata julklappar utan mitt tyg? Hur mycket tøy går med en liten julenissa, Fredriksson? Ja, men det är ju inte det handlar om, Pia. Och det här skägget. Det är ju skinnet till anorakerna som vi ska leverera på måndag. Det är rester. Rester? Ja. Hur har det kunnat bli rester om ni inte har börjat sy nu? Det blir ju alltid rester om vi brukar en före eller vi plockar dem upp av söppelkassa efterpå. Det blir väl det samma med. Det är fantastiskt att börja använda resterna innan det har blivit några. Nektar du för att det blir rester, eller? Och vad är det där, Kari? En bluse. En bluse. Ja. Jag ska betala för stoffa, så där till mora till Bjarne, känner du? Till mora till Bjarne. Mm.
Jeg er invitert dit for første gang i jula. Da tenkte jeg skulle ha med en skikkelig presang. Margit, sitter du også og holder på med julklapper? Å, nei da. Jeg var ferdig med det i september, ja. Oddveig, holder du på å gjøre julepresanger på min bekostnad? Jeg har ikke hatt tid ennå, ja. Du har holdt på hele dag. Jeg har planlegget julehandlinger. Men hva er det her? Ni anställda av Fredrikssons Fashion, ni skal arbeide. Altså, julforberedelsene får ni jo gjøre når ni kommer hjem. Dipp, puttitt gull, var det? Puttitt gull? Ja, det er til svigerdatteren min. Det er eneste julematen hun tåler. Og tunge. Tunge? Må koke tunge, vet du. Og Einar er vant til det hjemmefra. Har du ikke begynt med det ennå? Når skulle jeg få gjort det, ja? Ja, altså, jeg pleier bestandig. Ja, da, den du har kokt er sikkert sur. Sur? Kokte ikke du den i september, da? Nei, men flikke. Kan vi lemne det her med julforberedelsene? Bare en liten minut, bare. Pole! Nei, men det blir da vel ikke noe julestemning med alkohol? Du, prøv å ta fra Einar julakvitten, da, så skal du se hva slags slemding det blir. Einars jul, det er ribbe, surkål, pjolter, også videoen. I fjor så var det Steffen Tangstad møter Lillen Ekelund. Ja, da var det julestemning, da. Men er ni fra vettet allihopa? Altså, julforberedelsen får ni jo gjøre efter arbetstid. Den här gången måste vi leverera precis, förstår ni. Anorakerna ska vara klara till på måndag. Vi får ta det innemellan då, Fredriksson. Hur tar du? Hör du på här alltså? Inga anoraker, inget julbord. Är det klart det? Du, Fredriksson. När det gäller de där anorakerna, då må vi ha specialbonus alltså. Vänta nu lite här, Pia. Även om du är fackföreningsordförande så kan du inte sitta och sminka dig under arbetstid. Ikke får jag låta sy. Ikke får jeg lov til å sminke meg. Forresten så er det flere av oss som er allergiske. Allergiske? Pelsen på anorakken. Ja, jeg er allergisk mot pelsdyr, Fredriksson. Jeg får rutslett. Jeg er svære vabler. Hva er det for dumt? Det er jo ikke riktig pelsdyr. Det er jo plast, det der. Ja, men du, tenk på den psykiatriske effekten, da. Alle vet jo at ting ikke behøver å være ekte for å fremkalle en reaksjon. Hva er det for dumt? Jeg kan bevise det, altså. Tommy, for eksempel. Han har sånne pin-up-damer på skapdøra si. Det er ikke ekte damer, det. Men Tommy, han får en voldsom allergisk reaksjon allikevel, han. Ja, så bonus skal vi ha. Og ikke under 50-lappen, takk. Snella Pia, du börjar alldeles for høyt. Gjør jeg? Men du skjønner, jeg må begynne så høyt for å få skikkelig løft på skyggen. Jag talar om bonusen! Nej, men det här är ju vansinne! Ja, här är skjortet ditt. Nu är det färdigpressat. Tack så bra. Har du pressat hennes privata skjort under arbetstid? Ja. Du, har man ett kiklig tillbud där, vet du, Fredriksson? Ja, men vänta. Nej, men det här är ju skrattret. Ja. Hur ska jag kunna komma med ett tillbud? Alltså, hur ska jag kunna komma med det till dig om du står där inne och tar av dig kläderna? Det är akkurat när en dam i kläderna sa att du ska komma med tillbudet, vet du, Fredriksson. Bli inte vulgär nu, Karin. Pia, kom ut. Vi kan ju inte stå och förhandla på det här sättet. Ja, men det är för sent då, Fredriksson. Klockan över fyra. Alla förhandlingar ska föregå i arbetstiden. Går det inte på tid att gå hem? Ja, Pia, vi måste ju kunna prata. Hörrni, det finns ju... Ja, men vad är det? Fredriksson Fashion. Ja, ja, ett ögonblick. Det är någon Arnfinn som ska prata med någon här. Ja, det är julegrisen till Pia. Hallå, älskling. Ja, jag ja. Fredriksson, dörra. Fredriksson, det är dörr till. Du har ju hämtat biljetten, eller? Men förlåt då. Hej. Er den ikke søt, da, Margit? Jeg hilser Arnfinn, da. Jeg skal gjøre det.
Jeg glemte å få med meg dette her hjem i forrige uke, skjønner du. Det ble ikke akkurat som du hadde tenkt deg, Margit. Nei. Det blir ikke alltid som hun har tenkt seg det. Jeg syns at du var søt som Lucia. Jeg syns at du var søt som Lucia. Det er lenge siden noen har sagt noe sånt til meg. Ja, det skjønner jeg jo. Skjønner hva da? Nei, jeg vet ikke. Kan ikke du hjelpe meg å legge det ned i den baggen da? Jo. Du, Margit, kommer du ikke til å gå på julebordet, eller? Jeg pynta meg ferdig for i år, jeg. Ja, men kan du ikke ta oss og pynte deg en gang til, da, for min skyld? Nå går vi, Tommy. Hva er det du sa, Tommy? Nei, jeg sa bare det at jeg syntes at du var søt. Takk for i dag, Tommy. Svenske flaggor på treet. Du gamla, du fria, du fjellhøga. Jeg trodde du var sur på Fredriksson, ja. Nå, men staka Fredriksson. Han kan da vel ikke noe for at han har svensk kone. Hun ville jo bare overraske vår sju, da. Norsk kone ville aldri la mannen sin dumme seg ut, vår ansatte. Ja, nå er det klappa klart, så nå plugger jeg i her. Ja. Flott! Det er en som ikke lyser. Da er den ikke skrudd ordentlig, da. Det er ikke verre enn det. Sånn, det lukker den jo. Men hva med alle de andre? Nå har du koblet feil, vet du, Tommy. Jeg har ikke koblet feil. Nei, det er et eller annet sted ikke ordentlig kontakt, ikke sant? Her er jo den hovedpæra. Sånn, ja! Verre var det ikke, ikke sant? Ja, skjønn. Fanken heller, han. Ja, så. Jeg skjønner ikke noe. Da må det være et eller annet med koblinga her, altså. For det er jo parallelt serie, altså sånn serieparallel kobling. Ja. Jeg skjønner hva jeg mener, eller? Nei. Ja, men ikke sant? Dette her er jo teknisk finurlig for at hvis jeg skrur på denne her nå... Ja. Ja, nå vil jeg i hvert fall hente en skrutrekker, altså. Gjør det, du. Kan du sette på stjerna helt i toppen? Ja. Si fra når den blir rett, da. Ja. Ja. Nei, altså. Vi klapper igjen, men vi synger og vi er så glad. Hei. Hei. Dere, hør hva som skjedde meg i går, ja. Jeg traff en Arnfinn, ikke sant? Ja, ja, du behøver ikke å gå i detaljer. Nei, Margit, det er ikke sånn. Hør her. Hør her, Oddvar. Ikke sant, han Arnfinn, han fikk den der i julenissen som jeg lagde i går, ikke sant? Ja. Og han driver jo av og selger julepynt til grensen. Mm. Vet dere hva han sa? Nei. Hvis vi lagde sånn til han, så skulle vi få 20 kroner stykket. 20. Alt vi kunne klare å lage, sa han. Hørte det? 20 kroner? Sett at vi lager 50 stykker av dere. Det blir en tusing svart på hver av oss, det. Vi klarer det på et par dager, vi vet du. Et par dager? Han må ta baren til Marra. Han skal jo selge den før jul. Ja, men vi klarer vel ikke det på én dag. 1000 kroner, Margit. Hva? Kan
vi ikke sette I gang med en gang? Ja, men stoffa, vi må jo spørre Fredriksson om han vil selge til. Hvis vi sløser litt med anorakstoffet, så blir det nok rester til nissen, ikke sant? Rester? Ja, det røde jo anorakstoffet. Ja. Og skjegg skinnet på hetta. Ja. Ja, altså, også 50 nisser hver. Ja. Ja, så dere 4 stykker. Det blir jo over 200 nisser, det blir jo ikke noe stoff igjen til anorakker. Kommer helt an på hvordan du klipper det, vet du, Tommy. Hva? Ja, du kan jo bare klippe anorakkene litt mindre, ikke sant? Det det ingen som merker. Nei. Og så tar du litt lite sømmingsmål. Det der, det å stære, altså. Det straffbart å tjene noen penger ekstra også, nå? Jeg blir I hvert fall ikke med. Hadde ikke tenkt det heller, jeg. Hva? Du skal lage anorakkene, du, Margit. Han sier jo bestandig at det for mye svinn, og nå det jo ingenting nå. Mye mer rasjonell, kan du skjønne. Selger ikke Fredriksson de restene hver uke? Jo, men Margit, han sier jo alltid at den taper på det. Og nå reduserer vi tapet hans, høys. Ja, men da blir han glad. Ja. Han Arnfinn, han sa at vi måtte putte en sånn inn I hver nisse. Nei. Det en hel bråtarm nedi her. Altså, litt mindre anorakker, og litt mer svinn, alle enige? Nei, jeg bare litt enig, altså. 30 anorakker, 10 mandag. Det 31, du. Jeg må sy en til Geir Ove og jeg. Åja, jeg må ikke glemme oss å bytte den heller, altså. Ja, det kan da ikke være mye stoff som går med til det, ja. Nei. Trenger I hvert fall ikke noe overdel. Ja. Når jeg var der nede, så pakket jeg ikke opp min en gang, jeg. Nei? Brukte du genser, da? Ikke vær så nøy, hva, Margit? Og slippe løs natur litt, vet du. Tenk også å fortelle sånt, altså. Og så like før jul og allting. Åh, jeg stakk meg. Nå det brakk. Brakk? Tommy, ja? Løp inn til Fredriksson og si at vi har hatt en alvorlig arbeidsulykke her. Det blør jo nesten ikke engang, jo. Ja, men du, kanskje du har blodmangel. Nei, men du, Kari! Ja? Ta med deg Oddvar inn og så får satt deg skikkelig bandasje på fingeren dine, så. Det ikke noe å mase med dette. Kom, fort da! Akkurat det vi trengte. Hva det? Hva det som har hendt? Jeg nødt til å informere ledelsen om at produksjonen av anorakker kommer til å minske radikalt. Vi har hatt en alvorlig arbeidsulykke her på grunn av slurv fra ledelsen. Ja. Det kan vi jo diskutere sen, men hva skal jeg gjøre? Skal jeg ringe efter doktoren? Å nei, jeg tror ikke det mye en doktor kan gjøre for, ja. Men hva det som har hendt? Oddvar har skadet seg. Hun stakk seg på en nål. Nåla brakk! Ja, det veldig alvorlig. Det halve nåla sitter fast I fingeren hennes. Ja, du skjønner det, Fredriksson, at den nåla, ja, den kan begynne å vandre. Og, ja. Ja, da kan den gå helt til hjernen. Det kommer hun aldri å merke. Men var det ikke Oddveig som hadde skadet seg? Jo, men at når jeg skulle hjelpe, så skjærte jeg meg på førstehjelpsskrinet. Der kan du se, Fredriksson, enda mer slurr fra ledelsens side. Men Oddveig. Kjære Oddveig. Jeg visste ikke at det var så farligt. Sett deg ned. Gjør det mye ondt? Bare når jeg vrir på nakken. Der ser du, Fredriksson. Nå nåla på vei. Ja. Det må jo være noe gærent med nåla. Kanskje det materialtrøtthet? Materialtrøtthet? Det enda som kan være utsatt for materialtrøtthet her, det pauserumsdøra. Altså, det ikke noe fleipe med det, altså, Fredriksson. Her om dagen så knakk stolen til Kari sammen. Hun datt på gulvet mens jeg satt og sydde. Ble helt sjokka, jeg. Stakkars deg, hva hendte? Vakna du! Nei, Fredriksson, vi kan ikke tolerere den der holdningen der fra ledelsens side, altså. Som tillitsvalgt, så kommer jeg til å måtte levere en klage på grunn av Oddveigs livstruende skade. Nei, nå må du gi det, altså. Det å overdrive. Nei, men vi gjør det. Vi tittar igjennom det her. Vi går igjennom alle detaljerna her. Men, Margit, du var ju vittne till alltihopa. Kan inte du I lugn och ro berätta vad som hände? Ja, altså, Oddveig
satt og sydde på en anorak til Geir Ove. Og så plutselig... Til Geir Ove? Satt og sydde privatsaker? Privat og privat, det var jo ditt stoff. Satt og sydde privatsaker under arbeidstid? Nei, det var i kaffepausa. I kaffepausen? Ja, ja. Ja, du Pia. Du får nog se till att få sakerna i rätt ordning i fortsättningen. Alltså, arbetsolyckor sker under arbetstid. Inte på kaffepausen. Så där, ja, flickor. Då återgår vi till arbetet. Full fart. Och så Fredriksson, vi kommer inte att få de månrakna färdiga i tide, alltså. Då får ni väl sitta över ikväll, då. Ni som är friska. Åh, du kan inte be oss jobba över till en uke för jul. Ja, har ni inte tid att sy anorakerna så har ni väl inte tid att gå på julbord heller. Alltså, inga anoraker, inget julbord. Samma för mig, jag ska ut med en Arnfinn, ja. Samma för mig och jag ska baka krumpkakor. All right, då kan Bjarne dra till Stavanger på fredagen, då, så kan Fredriksson och kona sitta där med hela julebordet sitt. Och spise saffranboller. Ja, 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 ja. Hä? Är det någon här som tänker på mig? Är det det? Du har ju han där Arnfinn. Ja, du har han där Einar. Du har han där Bjarne på Riken och du har han där systra di i Strömstad. Vad har jag? Hä? Dag ut och dag in. Uke ut, uke in. Månad ut och månad in så. Så har jeg holdt ut med dere. Og hva er det som er takket for det? Hæ? Jeg skal bare stå bort ved det der bordet der, og kleppe til stoffer og holde kjeft. Eller stå foran det der speilet der med digert kremmerhus oppe av huet og se ut som en annen idiot. Men han Tommy, han har en stolthet, han nemlig. Som ingen skal få lov til å stampe ned i møkka. På fredag så blir det julebord her, enten dere vil eller ikke. Eller så går Tommy rett til Fredriksson, han. Så forteller han alt om stoffstæringa og hele nissedriten. Ja, hva blir det til, Abia? All right. Julebord. Anorakker og nisser. Full fart, jenter! Hvordan går det med produksjonen, jenter? Det er 22 stykker som er ferdig her nå. Ja. Her inne er det 60 stykker som er ferdig. Pia, jeg vet om en som kommer til å bli passe forbanna, så hvis han finner ut dette her. Hvem er det som skal fortelle det, ja? Og så ved julbordet så skal du være tomte. Tomte? Ja, det er i alle fall en norsk tradisjon. Nei du, jeg har skjemt ut med en gang, det rekker. Jeg tykker du var så søt, Hasse. Vi måste ju prova, vi se om den passar. Ja, titta. Och så ta på dig resten av tomten nu. Så, och här är ditt paket. God jul! Jag kan inte ge varandra julklapparna redan nu. Det är ju en vecka kvar till julafton. Ja, men du har ju klätt ut dig till tomte nu. Ja, det är tomte som kommer med julklapparna. Det var din dumma idé att jag skulle vara tomte. Hasse, jag tänkte så här, förstår du, att om jag inte till 100% tycker om det jag får av dig, så hinner jag ju byta. Det går inte. Det är ju väldigt svårt när vi är hos mamma i Stockholm. Det går inte. Nej. Nej, det går inte. Nej, det är klart att vi skulle kunna ge varandra julklapparna nu redan. Ja. Jaha. Du får en väldigt fin julklapp som jag har köpt i år. Nej. Jo, ett ögonblick bara. Jag kom precis på en sak. Ja. Det gällde produktionen. Ja. Jo, du Pia. Fredriksson, du var tøffere som kremmerhus.
Kari, vad gör du där nere? Jag letar efter en nål. Ja. Förlåt, jag hörde inte riktigt vad du sa. Ja, nej, jag bara hostar lite så mer. God jul, Kari. God jul då, Fredriksson. Jo, du Pia, jag undrar om jag skulle kunna få prata med dig ett litet tag. Ja, klart det. Ska du gå ut och handla på lunchen? Ja, jag tänkte. Ja. Jag undrar, skulle du kunna ta och köpa en julklapp ifrån mig till min fru? Ja, det är klart det. Jag har det på listan här. Alltså, redan? Ja, jag har ju köpt den de sista 5 åren, alltså. Vad är det önskar sig i år? Ja, jag vet inte. En snygg handväska, kanske? Fredriksson, det har jag ju köpt 4 av de 5 åren. Du, du kan inte tänka på något annat än en liten, sort, sexy nattkjole, för exempel. Nej, det tror jag inte. Det kan skapa förväntningar som jag inte kan leva upp till. Inte vara genert, Fredriksson, du som är chef på allting. Jag tror att vi tar handväskan i alla fall, ja. Där har du 500 kronor. 500? Jag må minst ha 1500, alltså. Ja, men snälla Pia, du förhandlar inte. Här är 500 till. Ja, okej då. Det är grejt. Det är bra. Ja. Tack så mycket. Ja. Ja, du vet ju precis vad hon ska ha och sådär, va? Ja. Jag syns inte fru Fredriksson ska ha någon julepresang. Fly runt hela byn här för att finna presang till fru Fredriksson. Fast jag var ju fanta. Sånn. Där är handväska som det följer med. Puderdåse och lommebok. Ja, men det är allt för pent till fru Fredriksson. Ja, men alltså, skjønner jeg at det puderdåse och lommebok, det fick jag ju till bursdagen sin i fjor, ikke sant? Ja. Så i år så får jag väska, men detta det här, det trenger jag ju inte. Nej, var därför det tog så lång tid, för jag måste finna puderdås och lommebok som matchar väskan mi. Ja, men det var lurt. Ja. Hittar du någon julklapp till Pia? Ja, jag tänkte förstå att du skulle överraska henne med den här puderdosan och den här plånboken som jag fick av dig i födelsedagspresent. Ja, men det går inte. Jo, men då kostar det ju ingenting. Och de har bara legat och skräpat på mitt toalettbord, den där som du gav med dem. Men Lulla, du kan inte göra så. Ja, men Hasse, lilla du och presenter, alltså. Jag vet hur du anstränger dig. Jag vet hur du springer in och ut ur affärer. Men det är inte alltid du hittar någonting i min smak. Men det där är säkert någonting som Pia behöver. Vi kan ge det till de andra. De andra? Ja, visst. Margit får puderdosan och Oddy får plånboken. Men nu måste jag ju ha någonting till Pia i alla fall. Och till Kari också. Ja, om du tycker att du har tid med det så. Ja, du vet att i juletid så måste man ju trots allt visa personalen tacksamhet över deras arbetsinsatser och stora lojalitet. Då tar jag de sista kristnaden. Kommer inte att gå ut med detta här. Tänk om Fredriksson ser vars. Det är nog att tänka på det, Margit. Nu är klockan snart 4 och inte får panik nu, vet du. Jag kommer inte att märka det nu. Och det är Fredriksson. Flickor, kom genast ut. Och det är fru Fredriksson. Tänk oss att sitta i fängsel julafton. Da blir det jul med både gitter hos oss. Kutt ut da! Hvem er det som skal ta seg katta mi da, hvis jeg sitter i fengsel? Åh, kan vi ikke kvitte oss mer enn på en eller annen måte? Ja,
Kanskje vi kunne spile dem ned i do? Ut, sa jeg! Gjem dem bak. Er det noe, eller? I 30 år har jeg og direktør Fredriksson vært i denne bransjen. Og aldri har dette hendt forut. Vi levererer 24 anoraker klokken 3 på eftermiddagen. Og redan klokken 4 får vi alle i retur. Åh, jeg trodde det var noe alvorlig, ja. Vi kan jo ta og prova en. Ta med. Ja, men du ser vel at det ikke går. Jeg må jo ha large. Det er large. Visst, titta. Large. Pia, large, det er du som har satt på lapper. Må være feil lapp. De er likadane allihop. De er for små. Margit, vi tar og provar den her. En annan large. Fick den där på? Blixtlåset också. Så, då fick jag en på. Det går inte det. Nej, men självklart inte. Den är för trång. Ja, men fru Fredriksson, kan det inte vara någon med måten Margit är skapt på som gör det? Alla kvinnor är skapade på det sättet. Har du inte lagt märke till det, Tommy? Nej, köparen har rätt. De är för små. Hej, nu fick jag en upp för Fredriksson. Nu. Jaha. Och så tittar vi på ryggen. Sömmarna ska väl hålla till kunderna utanför dörren i alla fall. Ja, jag beklagar detta här alltså, fru Fredriksson, men klockan har blivit över 4 så vi måste komma oss hem med sakerna våra. Detta kommer att stå firman dyrt. Ja, nu efter 4 så blir det ju övertid också. Tack för idag! Det er rart, da. Plutselig har det blitt lønnsomt å jobbe i denne fabrikken. Eneste som går med underskudd her, vet du, det er Fredriksson. Tenk hvis vi klarer 50 til hver, da. Så blir det 1000 til på hver av oss i dag. Åh, det skulle ikke vært meg imot. Hei, Abbay. Kommer du for å hente julegras i alle du også? I år blir det ikke noe jul. Har jomfru Maria ombestemt seg? Nå er Solveig. Hva er det for noe med nå? Hun har bestemt seg for at hun skal lage jul, og nå har hun bedt ned Einar og meg til dem. Nei, men så koselig for deg, Oddvar. Du kjenner jo Einar, han tenker jo ikke. Han sa takk, han. Men du, Oddvar, da slipper du hele julestria, da. Slipper? Det er jo naturlig at dere feirer jul hos dem nå når de har fått en unge og allting. Hun som ikke kan koke poteter engang. Ja, men hun må jo lære engang. Jeg må nok steike opp en ribbe og ha i bakhånda, for hun kommer jo aldri til å få svor av sprø, hun. Men du må ha la få prøve seg litt, Rana, vet du, så foreldre tar det sånn som det faller seg. Skal høre, Einar, du, hvis ikke svor er sprø. Jeg husker i fjor hvordan det var. Fikk du ikke svoren sprø? Jeg skjønner ikke hva jeg har gjort, den jenta der. Og så spørte jeg om jeg i hvert fall kunne lage krumpkakene til desserten. Men nei da, hun hadde bakt kake selv, du. Oppskrift til mora si. Ja, men kanskje de er like gode. Jeg skal banne på deg safran i dem. Hallo, fikker. Hallå, Margit. Vad är det där? Matvaror. Snart jul, vet du, Fredriksson. Det var ovanligt mycket mat för en ensam människa. Ensam? Margit är väl inte ensam, väl? Hon har mamma och många. Hon kan gå till hon.
Nej, jag menar bara att det var ovanligt mycket att sätta i sig för en enda gammal människa, menar jag. Gammal? Ärligt talt, Fredriksson, det kan väl hända du får besök, väl? Ja, vem då? Ja, det är ju jul bara en gång i år. Du må väl unna sig lite grann, eller? Ja. Jo, men jag håller med, Margit. Jag har faktiskt själv varit ute och handlat lite grann. Vart och köpt julklappar till min lojala personal. Oj, det var ju snitt av det, Fredriksson. Ja. Jag träffade en av dina bekanta förresten. Vem då? Jo, han hette Arnfinn. Arnfinn, han stod här utanför förresten. Och han sålde dem här. Känner ni igen dem? Den kan prata. Jag har gjort ett avtal nämligen med Arnfinn. Vi ska leverera precis så många som vi kan till 80 kronor styck. 80 kronor? Hur många har vi klara redan? Vi? De är gjorda av min tid, av min personal, i mina lokaler, på min arbetstid. Hur många har jag? Alltså Fredriksson, vi har ju inte blivit eniga om någon skicklig avtale. Jo, visst har vi det. 20 kronor styck, var det inte det som var avtalet? Full fart, flickor. Dra bort med det där. Full fart, sa jag. Full fart, Tony. Ja, men Fredriksson, vi har ju inte mer stoff igen nu. Har vi inte någon mer stoff igen? Jo då, det har vi visst. Full fart, flickor. Att det skedde i arbetstiden. Då får vi ju erstattning för stegen nu. Då tar jag försiktigt, jag är svensk. Stakar Fredriksson. Julklapparna ligger på bordet. Ja, men Fredriksson, julebordet, vad blir det med det nu? Han glömde dig, ja. Ta min, du. Ja. När vi nu är samlade här i denna stund så är jag säker på att allas våra tankar går till han som inte är bland oss längre. Vi vet ju alla hur gärna han skulle ha velat dela denna stund med dem han tycker så mycket om. Men så är det ju här i livet. Ibland drabbar oss ödet när vi minst anar det. Vi som känner direktör Fredriksson vet ju hur han sätter pris på sin arbetsplats. Jag upplever ju varje dag hans stora glädje när han lämnar hemmet. Du som har varit här längst, du får tacka för maten, du, Margit. Ja. Vegne av personalet vil jeg gjerne få noe sånt. På vegne av personalet, så... Stakkars Fredriksson! Ja, og Birgit. Og barna. Alla barna. Ja, du vet att själv så tycker jag väl att julen ska vara en stilla högtid. Ja. Kommer att ta en månad, sa doktorn. Ja. Nej, hon åker till Stockholm. Ja visst,
Hon kommer inte att vara. Hon kommer inte tillbaka förrän efter nyår. Ja. Ja. Ja, inte, inte. Så, ja, god jul på dig själv. God jul. God jul. Fredriksson, koktunge! Ja, och jag har ny koktunge. Ja. Och det bästa av allt, Hasse, jag åker inte till Stockholm. Mamma kommer hit istället. Nej, men titta, stackaren. Han har så ont så han orkar inte glädjas åt. Åh, Hasse, jag har köpt en present till åt dig.